Ibland kan en händelse som egentligen inte är en händelse vara den absolut bästa händelsen. Det är just sådana här ögonblick då man egentligen inte behöver göra någonting alls som de flesta längtar efter. Frid, ni vet. Men vi människor har någon slags inbyggd rastlöshet i oss. Så då måste vi göra någonting. Jag har alltid någon som hamrar någonstans här borta. Jag hoppas ni hör det också. Ja, jag filmar ju. Så jag ska inte uttala mig. Människan är som lite tveeggad på något sätt. Vi söker frid, men vi är rastlösa. Svårtolkade.